Så nu när avgångssystemet är klart och vi fortfarande bara döda tid tills dess att buren dyker upp, så tänkte jag att vi fortsätter med att bara fylla motutrymmet här. Jag tänker att om vi börjar med det som tar störst plats och sen bara jobbar vi vår väg neråt i listan. Så att turbogrejerna definitivt mer plats än något annat i motutrymmet. Och näst på listan är definitivt kylare och intercooler skulle jag säga. Som vanligt har jag smygstartat lite för att jag kinda måste för att lista ut en plan. För att jag har gjort det så många gånger så jag vet att det är ingen mening att ha en plan innan man börjar. För man kommer inte få använda den ändå. Krokade på fronten för att se hur långt fram jag kan dra intercoolen för att ge så mycket plats åt kylan som möjligt. Och ni kommer se varför snart. Ungefär så här långt kan jag ta fram intercoolen. Jag skulle kunna tänka mig att dra den till den här kanten här, men ingen längre fram för det skulle se dåligt ut tror jag. Plus att på baksidan den här plasten så är ju slanganslutningen också och den här kurvan ju så att det börjar bli lite tajt om plats här också. Och jag lyckas till med att hålla mig under ramen för stötfången vilket det var nice. Jag vill inte kapa av den faktiskt för att den är skitsmidig. Det finns också plats ovanför intercoolen och här och för en oljekyl så att det är som gjort på framsidan. På baksidan däremot är det är lite svårt att se på grund av brist på ljus men den där anslutningen är, det finns inte tillräckligt med plats för att få på en slang här och inte elda upp den. Jag ser inga problem med att få dit en fläktkåpa och en fläktstock. Man får ju en lågprofil fläktkåpa såklart. Men annars är det ingen fara. Där borta på andra sidan möjligen. Vi kanske får ha typ en lite mindre fläkt och sen förskjuta den lite åt ena hållet. Men det är såna här detaljer man vi får kika på sen. Men den där anslutningen där nere, den är väl enda riktiga problemet just nu. Men jag tror att lösningen är ju ganska simpel. Det är bara typ kapa av den och sen sätter vi en 90-span. Båda anslutningarna på motorn är här uppe. Så termostaten är nere. Sen har vi de där till topparna förmodar jag. Original går de här ihop till ett rör så att jag tänker vi gör samma sak så jag gör allt det här i rör hela vägen ner och sen använder vi bara såna här små slangbitar för precis i anslutningarna. Då kan vi värmelinda rören också för att skydda dem lite grann. Så nu när jag har ett hum ungefär i alla fall om vad som händer fram så är det väl dags att faktiskt sätta fast det. Intercoolen tänkte jag hänga fast ovanifrån. Ni ska se vad jag ska göra men det här är en lite barkbitar som jag lämnar som stack ut här som jag tror blir ganska smidig för att göra det med. Kylan sitter nog mest fast underifrån istället. Och sen då gör jag nog en plåtbit över. Det är därför jag lämnar de här bultarna här så jag kan göra en plåtbit över här. Och sen hålla i kylan från att tippa bara.
Ja, men ja, då är det klart också. Jag är rätt säker på att ingenting tänker ramla bort. Jag har lite svetsning kvar att göra för att avsluta festen helt och hållet. Som vi börjar med intercoolen så är det ju bara fyrkantsprofil med två hål bara där. Jag skulle sätta gummituttar här, men tuttarna jag hade var för stora. Hatar när man har för stora tuttar. Och när det kommer till kylan så blev det ju lite unik lösning. Jag använde mig av originalinfästningen till framhandsparken. Och det här är faktiskt en korvbult till brorsans baklaster. Han håller på att renovera motorn så att de var valsade på insidan, eller konade på insidan så att de blev bra till det här. Lite fyrkantsprofil och sen, det syns inte, men kylan har så här bara små fötter som man sticker ner i några gummipluppar. Inga gummipluppar just nu, men utan vi har en hylsa som, och sen ska jag klä gummi på undersidan kylan sen. Men så blev det, lite unikt, och sen bara böjer någon aluminiumplåt på ovansidan för att hindra att den fladdrar omkring. Eller så tror jag inte ens att jag tänker göra det på andra sidan, för att den behöver inte direkt stabiliteten, utan det är bara för synskull i så fall. Men vad är det ens för grej vi har mucklat hit då? Well, intercoolen är ju bara typ universal. 4 tum bred dock, för att jag visste att jag vill inte kapa upp enormt hår i stötfångaren. Ser jätteepa ut. Så att jag visste att en del av den skulle bli förtäckt utav stötfångare och sånt. Så att jag tog en tjockare för att försöka få tillbaka så mycket aria jag kunde. Och kylan är faktiskt från en Supra MK4. Det var den absolut största kylan jag kunde hitta som inte kostade typ 1 000 000 000 kronor. För här omkring är vi snål, ska du veta. Och det är ett bra tillfälle att nämna att intercoolern kom från Speeding. För att de var generös nog och ge oss 20% rabatt på grejer gällande bussen. Och det är väldigt coolt, för 20% när man tänker spendera ett par 10 000, det är... Och sen kommer mycket av de här fyrtumsrören och sen lite tryckrörsgrejer som vi inte har här just nu. Kommer från Coil Racing. Även de, generös nog, gav oss 10% saker gällande bygget. Det tackar vi också för jag tror att Coil Racing definitivt den butik jag spenderar mest pengar på när det kommer till bilgrejer någonsin. Så i alla fall, här skiten sitter. Jag tror nästa steg är tryckrör. Det känns som att det tar mest plats än näst. Det är så vi arbetar här. Vi börjar med det som tar mest plats och sen då jobbar vi oss neråt. Nu jäklar är vi nästan där. Det var inte så farligt som jag trodde faktiskt. Om vi börjar här i hörnet, det enda som var nämnvärt var vinkeln på den här är väl lite halvudda eftersom det här är 90 och det här är 45 och sen ska det något fel håll och grejer. Och på den här sidan var det typ ännu lättare. Det var bara förlänga den här 90 en bit så han kom i nivå med spelhuset och sen en rak bit här emellan. Det enda som var anmärkningsvärt här är samma sak. Ligger lite nära här så vi får kapa ur. Och sen att jag ville röra så långt in som möjligt för det här utloppet på kylaren. Men den fick ju gott om plats, det var ju ingen problem. Jag tror att det är så snittig så här. Den här skarven som hade blivit mellan raka biten och 90. Jag såg till att sätta skarven i linje med rambenet bara för att lura ögat lite grann. Så att det inte ser så struligt ut. Här är väl förhoppningarna, men jag vet inte. Så nu var det faktiskt ett par veckor sedan som jag gjorde i ordning tryckrörerna. Och anledningen det var för att det här gjorde vi bara för att vi väntade på buren. För er kommer den här videon före buren, men faktum är att hälften sitter där inne. Anledningen till varför jag går tillbaka till det här nu är för att jag måste vänta mera. Det har varit jävla mycket väntande med det här jävla burproblemet. Så hur som helst ska vi inte kolla på det, vi ska avsluta det här. Planen från början var egentligen att jag tänkte punkta ihop de här rörerna med, jag har ju aluminium i miggen. Sen tänkte jag lämna ifrån mig rören och få dem svetsade ut av någon som har lite bättre grejer. Men miggen är bra för att få saker att sitta ihop, men jag har haft grova problem med att få saker att bli tätt när det kommer till aluminium. Och jag tycker att oavsett vad jag ändrar och inte ändrar så blir det aldrig riktigt bra, så att det här är ingenting som jag hade... Jag har inte litat på att myggen ska få det tätt. Eller rättare sagt, jag ska få det tätt med myggen. Men
Julafton har kommit tidigt i år. Kolla vad vi har nu. En tigg, en aluminium, som tar aluminium, en aluminium tigg. Usch. Så har vi sett och provat på lite grann och jag vet inte. Vissa ställen är ju hyfsade och andra ställen är väl acceptabel. Men man börjar bli lite varm i kläderna i alla fall, så att jag tänkte att de här, speciellt den här sidan med bara raka, nya, fina bitar, det borde vi klara av. Den här sidan med turbon dock, den skulle jag väl ärligt talat vilja göra någon typ av test på innan, men jag vet inte riktigt hur jag ska göra det. Så det slutar väl med att man bara jollo och kör hårt och sen då när man fuckar upp det får man lämna ifrån sig liksom förbannat. Men vi börjar med den här sidan, ska plocka lös allt det här. Det behöver inte märkas upp eller någonting, det är ju bara... Och så kanske vi ska ge oss på och försöka göra vårt första riktiga jobb med alutiggen. Spännande. Det är krig i andra länder och du bygger driftbuss. Vad har du för prioriteringar? Ja precis, varför är jag inte där? Så, ni såg ju alldeles nyss. Ja, bra, nu. Ja okej, okay, är du med? Okej, okay, bra. Ja. Vi såg ju alldeles nyss. Vi lekte med tiggen första gången. Vi har till och med provtryck till och med i det här röret. Jag byggde till och med en tryckgreja. Så vi kunde provtrycka det här röret. Tryckgreja? Ja. Så att det är till och med tätt, otroligt nog. Och sen, det gjorde vi, det såg vi inte, men då var tvungen att förlänga kompressorhuset, hade jag på att säga. För att det är fel. Hur många dagar är det kvar till bankörning nu? Jag vet inte, 70 någonting. Ja. Du bara 84 dagar, ingen fara, det är väldigt lång tid. Och sen när du börjar komma ner på 79, bara helvete panik. Nej, det är alltid panik. Så snacka skit en stund igen. Så först och främst, tryckrörerna blev ganska bra tycker jag. Jag höll på att glömma bort att jag faktiskt hade en dump, så den blev lite
fort ditkastad. Tog mig tillfället i akt och eftersom jag har turbon i ena lyktan, sätta dumpen i andra lyktan. Blev ganska coolt tycker jag. Om inte annat så är drifting en uppvisningssport, så att man måste ju flexa lite grann när man kan liksom. Tiggen tuggar på, ganska okej faktiskt. Ironiskt nog var det som jag var mest orolig över, vilket var kompressorhuset. Tror jag var bland de bästa setsarna som jag fick. Så faktum är att nu är trycksidan turbon helt klar. Vi ska inte dit någon givare eller någonting, för att allt det sitter. Det är någon som har varit snäll nog och byggt om det här insuget. För om jag minns rätt så är gaspedalen faktiskt i bakkant utav det här insuget original. Någon har satt en platta där bak och gängat massa hår för vakuum och grejer. Så att vi behöver ingen tempgivare eller någonting här fram, utan allting hamnade i bakkant utav insuget. Då tänkte jag, om tryckrören är klar och det här är typ tryckrör/kylarvideo, så kan vi lika gärna göra klart kylarbiten också. Så anslutningen där nere som vi såg var faktiskt inte så illa som jag trodde. Jag kortade av den så mycket jag kunde och sen då satt jag den i lite av en vinkel istället. Och då är det... Ja, det är ju fortfarande tight, men jag menar, nu får jag ju in fingrarna emellan augustemet och slangen i alla fall. Så att, och uppenbarligen är det inte liksom perfekt, men det finns liksom inget mer utrymme att ta, så att det är liksom... Ja, vi får jobba med det helt enkelt. Då gjorde vi ett rör som går upp och delar sig för att den har en anslutning i vardera topp här fram. Original så går de här ihop i en slang och sen går den till kylaren. Så det här är ju i princip samma sak fast med ett rör. Och ja, jag inser att flödet på det här inte kommer vara kanon. Men som sagt, originalslangen är inte mycket mer imponerande än så här. Och så har vi tempgivaren. Sitter här, ni ser inte, det är för mörkt. Men den är ju på den dåliga banken så att säga. Så att temperaturen vi kommer se i datorn kommer alltid vara worst case scenario. Liksom, så att det finns ingen risk att vi kokar ena toppen medan den andra är fine. Och sen lyckas vi smidigt nog skjuta den rakt emellan tryckrörerna och den övre kylslangen, vilket ironiskt nog, jag tror det är till en 850 eller någonting. Jag började bara kapa av den, passar perfekt. Så ser det ut just nu. Tekniskt sett har vi väl typ fläkten och expansionstanken kvar. Har ingen fläkt just nu, så att jag kan inte riktigt göra något åt den biten. Så jag tänker säga som så att den här videon, den är avslutad nu redan. Imorgon ska jag fortsätta bygga klart buren, som ni inte har sett någonting utav än, men nästa video förmodligen. Tackar för mig för den här gången. Jag tänker avsluta videon med att bara hänga tillbaka fronten och grillen och huven kanske, så vi får se hur det ser ut. Men tills nästa gång.